Bland skogar och berg i det idylliska landskapet i Polens Sudetenland drar familjen Jochimek till sig uppmärksamhet. Vid en första anblick ser det ut som att familjen på fyra personer lever på en helt vanlig bondgård. Men det är faktiskt mycket mer än så. Efter att ha arbetat i 8 år i kolindustrin sökte Kazimir Jochimek efter en drastisk förändring av sitt liv. 1985 köpte han 150 hektar billig mark och började bygga en ekologisk lantgård från grunden. De odlar grönsaker och frukt, har hästavel, får, kycklingar, kaniner och nötkreatur. Förutom detta omfattande jordbruk började den framsynta grundaren att erbjuda agroturism, ekoturism, 1994. Ändå dröjde det 15 år för dem innan de började göra någon vinst. Förutom ekonomiskt stöd genom lån förlitade sig familjen på de resurser de hade till hands. Starka familjeband och sin entreprenörsanda. Kazimir Jochimek lärde sig allt om ekologiskt och biodynamiskt jordbruk och ansökte till samhället om 250 ton gruskorn för att restaurera vägarna och ge åtkomst till platsen. Hans fru studerade ekonomi och hans söner utbildades i djurhållning och företagsekonomi. De la upp en webbsida och skapade ett lokalt nätverk. Idag är Ekobarska ett prisbelönt showcase-projekt i regionen. Det erbjuder en mängd olika livsmedel av hög kvalitet och rymmer upp till 8 familjer i 7 hus och en lägenhet. De olika komponenterna i gården och agroturismen kompletterar varandra. Gäster från både hemlandet och utlandet får njuta av naturen och kontakten med djuren. Dessutom förmedlas konceptet om ekologisk jordbruk och en hälsosam livsstil. Jochimeks unika framgångshistoria kan också vara en källa till inspiration för andra jordbrukare i Europa.